Nej, Karlsson. Är det inte dags att gå ner i vikt? Det är dags att gå ner i vikt. Bert Karlsson. Hej på det, Bert. Är det inte dags att gå ner i vikt? Bert Karlsson. Bert Karlsson. Musiken har tystnat och alla har gått hem. Då går man tillsammans med dig hand i hand på lång sommarstrand. Ibland så stannar man, pussas och kramas som alla gör. Men du bara försvann ut och säga till mig: come on, come on, sommaren är här. Come on, come on, sommaren är här. Kom igen, sommaren är här. Men Charlotte, du hör ju hur publiken mår. Nu är jag lite ledsen på dig. Men, dig med. Kom du av det där lite bara? Ja. Du gjorde det, va? Ja. Är du nervös eller? Ja, lite. Ja, jag förstår det. Det är inte så lätt. Jag röstar grönt. Jag gillar sån här underhållning. Tack snälla Bert. Ja.